Hej, jag heter Johan Falk och jag har precis gjort några jättetrevliga uppdateringar till något som kallas Student Matrix. Det är ett verktyg du kan använda för att hålla ordning på bedömningsmatriser för klasser som du har i skolan om du är en lärare eller så. Jag tänkte visa snabbt hur det här fungerar nu. Det har blivit 5 kilo smidigare att komma igång med Student Matrix. Så jag tänkte visa det. Du kan alltid hitta Student Matrix på GitHub, ett ställe där man kan spara öppen kod. Som är tillgänglig för alla att använda. På den här adressen här uppe. Det finns också. Och det är den adressen jag tycker att du ska lära dig. En adress som heter tinyurl.com. Alltså en liten url. tinyurl.com. /studentmatrix. Och om du lägger på studentmatrix. -master. Så kommer det till ett fantastiskt startställe. För att använda de här skripten. Det är lite svårt att få svar från tinyurl.com, det är ju ganska tråkigt faktiskt. Då tar jag bort hit istället. Master template, jag har nämligen originalet här, bort med den. Så. Här är en mall som du kan kopiera och utgå ifrån och allting finns färdigt och uppsatt och sådär, så man blir glad. Du får en meny här där, när den kommer igång som laddar in massa olika skript man kan använda. Du kan inte använda den här rakt av för du kan inte redigera sånt i den och det är så det ska vara. Istället får du ta och kopiera den här. Make a copy och den får heta till exempel klass ABC123. Du kanske undervisar en klass i något ämne eller sådär. Så kör vi då. Okej. Okay. Då får du ett nytt kalkylblad och då tänker jag stänga ner den här så jag inte råkar göra några ändringar i den. Så. Och du... När den har laddat klart, klick, så får du upp en sån här meny. Och det första du vill göra, göra lite setup-grejer. Det första är att skapa en template sheet. Nej, vet du, det första kanske till och med går in i config här. Nu ska jag se, här kan man ange en mapp som allting som skapas hamnar i. Och det är ganska fiffigt. Den heter som default nu class folder, det får den väl fortsätta göra. Men du kan ändra den till klass ABC123 till exempel. Du, jag gör det. Klass ABC123. Så. Sen, klick. Create template sheet. Det här använder du för att göra en... Här, första gången du kör igång det här så får du upp en varning som säger det finns skript. De skripten behöver de här behörigheterna för att fungera. Om du litar på mig, det får du jättegärna göra. Jag är snäll. Så klickar du OK och då kan du använda de här grejerna. Okay. Create template sheet. Det här är den mall för matriser som du vill använda för dina elever. Och det här kan då heta bedömningsmatris ABC123. Okej. Okay. Då skapas det ett kalkylblad i bakgrunden. Och du får en länk här till det kalkylbladet. Och det står här. Please follow the link on the config to edit the template. Jättebra. Klick. Ser den här heter bedömningsmatris ABC123. Här kan du då göra upp din matris som du vill använda i klassen. Så att vi har, jag kanske har en bedömningsmatris där jag vill kolla eller samla betygsunderlag på E-nivå, C-nivå och A-nivå. Och sen har jag olika avsnitt i kursen som kanske är linjära ekvationer. Och sen så har jag andra gradsfunktioner. Så här för att bli finare. Och sen så har vi statistik och sen så har jag geometri, whatever. Och sen så kanske jag längre ner har bara inte betygsunderlag utan andra saker. Det kanske är hålla koll på inlämningsuppgifter. Inlämningsuppgifter. Så här. Vecka 12 vet jag har en. Vecka 13 har vi en. Vecka 15 har vi en. Och sen har vi till slut en vecka 20. Det är de vi har. Och sen kanske jag tycker att det är snyggt att ha det här ett rutnät. Så här så eleverna ser att här finns det olika rutor man kan få. Man kan fylla i beskrivningar här också. Man kanske säger lite bra, lite duktig, lite koll. Bra koll och jättebra koll. Eller så där. Kan du fylla i mycket beskrivningar. Spelar ingen roll. Så, sen är du klar med den. Och tycker att jag vill ha en sån här matris för varje elev som jag har i mina klasser. Eller min klass. Då kan vi stänga den här mallen. Klick. Kommer vi tillbaka till vår
vårt masterdokument. Här nu under studenter, eller elever heter det kanske, så kan jag fylla i namn på mina elever. Det kanske här är då elev 1. De får heta Alice, Bob, Cedric, Daniel och Yves. Du har kanske 20, 30, 35 elever här då. Sen finns det då, sen kan du använda det här masterdokumentet för att skapa kopior för varje elev. Så att varje elev får sin egen sån här matris. Men här ute, kolumnen längst till vänster är jätteviktig. Den ska du lära dig. Det är som att kryssa för. Man ska sätta ettor här för att markera vilka elever som skriptet ska jobba med. Så jag sätter ettor på de här för att säga att vi ska jobba med alla elever. Så går jag in här och sen så säger jag set up create student sheets. Klick. Då tar den här och läser av mallen som vi skapade nyss och skapar en kopia av den för varje elev. Det är det som syns här då. Vi kan se med den här skapar. Nu ska det dykt upp här i min Google Drive. Här klass ABC 1, 2, 3. Och här nu finns det 6 stycken dokument. Mallen som jag gjorde och sen efter varje elev. Nice. Och här har vi länkar också till varje. Så du kan gå in och kolla hur det ser ut för Bob just nu. Här kan jag då om jag vill med de vanliga verktygen. Säg gå in och färgmarkera om jag tycker att det här var bra. Här har han bra koll på andra gradsfunktioner. Då får han förmodligen en nivå också. Och sen kanske jag gör en anteckning. Här, insert note. Visade kunskaper på lektion 2013-05-12. Mindre sannolikt, men vi kan säga det. Så. Om jag vill göra det för allt. Det kan man göra. Det är ju fiffigt om man liksom behöver det ibland. Men det är inte så jag gör för det mesta. Utan det jag gör istället är att jag från det här masterdokumentet sköter uppdateringar. Förresten, de här dokumenten kan du dela med elever. Det är det som är en av de saker som är fiffigt med Google-dokument jämfört med vanliga Office-paketdokument. Ja. Det jag brukar göra när jag sätter med prov eller några andra bedömningar där, där alla elever har haft chans att visa någonting, visa en viss kunskap, det är att jag gör så här. Jag börjar med att ta den här copy template to master sheet. Jag tar in en kopia av min matris till det här dokumentet. Klick. Och den får heta sig prov vecka 20. Ingen aning. Det får låta bra. Får jag en ny flik här. Jag flyttar bak den lite grann hit. Och sen så säger vi, nu har jag haft prov på andra gradsfunktioner. Och eleverna har haft chans att visa kunskaper på de här tre nivåerna, E, C och A, säger jag, det är det här vi har jobbat med. Nu ska vi kolla, jo, okej. Så. Då kan jag markera de tre rutorna, jag kan markera ännu mer till och med, det spelar inte så stor roll. Det är bara de gröna som kommer upp, men vi får se. Så väljer jag Student Sheets, Unlock Selected Cells. Det betyder att i alla elever som är förkryssade, har en sån här etta, så kommer de här rutorna, de som är grönmarkerade här, bli markerade som upplåstade. De har haft chans att visa att de kan de här sakerna. Då ska vi se om vi kan hitta Alice motris här och se. Kan vi se att den blir röd här. Alice har haft chans att visa det här och sen går jag igenom prov eller vad den nu har för någonting, invändsuppgifter eller whatever. Och kollar hur det har gått för eleverna. Nu kan vi se. Och om vi kollar på Bob, vad var han vi hade innan? Jo, han har redan visat det. Så de här är fortfarande gröna. De blir inte återställda till röda, för det vore lite tråkigt för Bob. Sen, nu ska vi se, här är mitt masterdokument. Sen går jag igenom mina prov och jag märker att Alice, Bob, tyvärr inte Cedric, men Daniel och Yves har visat en nivå på det här provet i alla fall. Då märker jag 1-1, kan jag sätta nolla här om jag vill, eller så bara lämna en tom. Har visat E-nivå. Så jag markerar den här rutan. Student Matrix. Mark Cells OK. Klick. Då går den igenom alla eleverna. Och då kommer Alices ruta bli grön. Som ni ser. Jättesmidigt. Tänker jag då. Och så kan jag göra likadant med C-nivå. Då kanske Alice inte lyckas med C-nivå. Men de andra visar det också. Så får vi det. Jag markerar den här. C-nivå gör de här gröna. Mark Cells OK.
och så vidare. Och det kan jag göra då med alla rutor som jag vill och hur mycket jag vill och hur lite jag vill. Jag kan skapa flera sådana här flikar här nere när jag har fler prov och grejer. Jag skulle kunna sköta allting i samma flik också, samma dokument här också. Men jag gillar att ha en per examinationstillfälle eller så, provtillfälle. Så. Det är väl det ungefär. Det finns mer saker. Det här är de viktigaste. Det finns möjlighet att skicka mail till elever om du vill liksom kontakta dem och skicka ut länkar till matriser eller vad du vill ha. Jo, vänta, det finns en sak till här. Man kan räkna ihop, låta de här skripten summera hur eleverna ligger till. Nu tar jag sätter ett upp alla för att markera att alla ska processas. Och sen så säger jag, hur ligger de till på andra grads funktion? Så kan jag markera alla tre här. Säga count cell status. Klick. Då går den igenom alla eleverna nu. Och skriver upp hur de ligger till. Med rutor som är markerade okej. Det vill säga gröna. Review kan man ha då. De julmarkerade och unlocked. Alltså att de fortfarande är röda. Ser ut så här. Så Cedric går lite risigt för. Du kanske ska snacka med honom. Och se liksom, vad kan jag hjälpa till med för att det här ska funka bättre. Alice går det okej för, men inte så mycket bättre än så. Så kan man använda det. Det finns också, om du använder det Khan Academy, om du håller på med matte så kanske du känner till Khan Academy. Det finns sätt att få de här skripten att interagera med Khan Academy, men det ska jag inte visa mig. Det var det. Vi ses i en annan video. Hej då!